Damneringspapper, skumgummitärningar, resårband. Vi håller på att tillverka visir. Det är personal som ska använda dem som jobbar med äldre. Så här ska det bli. De ska använda att man ska skydda sig, tror jag, mot corona så att inte man blir sjuk. Jo, när vi tillverkar de här visiren så följer vi instruktionerna från Region Sörmland så att visiren ska fungera sen och göra det jobbet som man vill att de ska göra. Det känns ju väldigt bra för både mig och för alla andra, tror jag, här också som är med och bidrar, för det är ju en sån konkret och värdefullt jobb. Det är viktigt att tvätta händerna och ta handsprit. Man kan göra sån här en kram så här. Men inte ta i handen.